ska vara på sin vakt. Det har mamma alltid sagt. Annars går det in illa i livet. Yeah! Man bör veta hur man ska säga nej när pojkar tar. Sköta kroppen väl, man ska odla djupt sin själ. Så sa fröken min alltid i skolan. Yeah! Man bör veta hur man ska säga nej när pojkar tar allt för givet. Man bör veta hur man ska säga nej när något frestar i livet. Det är kvinnornas logik och en del av vår taktik. Säga nej i idea och i kan.